alla barn. Nu är det barnprogram. Ni har tjatat och tjatat och tjatat och tjatat om att jag ska göra en till namnvideo. Det står liksom högst upp på listan för er, för att ni älskar mina namnvideos tydligen. Jag vet inte varför, men det är kul att ni tycker om någon av mina videos i alla fall. Jag har gjort en ovanliga tjejnamnvideo, en ovanliga killnamnvideo, och sen så har jag också gjort en förbjudna namn. Men idag så ska vi göra en till tjejnamnvideo. Ovanliga tjejnamn. Så jag har tagit fram 20 stycken tjejnamn som jag tycker är ovanliga. Alltså det här är namn som jag aldrig har hört om. Alltså jag har aldrig träffat någon person som heter det här. Så det betyder inte att det är ovanligt för dig. Men för mig är de här namnen ovanliga för att jag aldrig träffat någon som heter det här. Så glöm inte att kommentera om du känner någon som heter de här namnen. För att jag vill jättegärna veta. Eller kanske så heter du det här namnet. Det vet jag inte. Det får vi se. Innan vi kör igång, glöm inte att gilla videon och tryck på prenumerera. Nu kör vi! Det första namnet som jag har på min lista, det är Armida. Jag har aldrig träffat någon som heter Armida. Jag tycker det är fett coolt. Armida. A-R-M-I-D-A. Lika många bokstäver som i Amanda. Det är ett jättefint namn och väldigt ovanligt. Och det är inte så konstigt att jag inte har träffat någon som heter Armida. För att det är bara 20 personer i Sverige som heter det. Nästa ovanliga namn var jag jättechockad när jag såg. För att alltså, jag visste inte att det fanns. Alltså det är en version av namnet Alexandra typ. För nästa namn på listan är Alessandra. Och det är 195 personer i Sverige som heter det. Jag tyckte det var fett coolt för att det är typ som Alexandra fast utan X. Alessandra. Det låter lite konstigt när jag säger det för att jag är van att säga Alexandra. För att en av mina bästa kompisar heter Alexandra. Så det är typ konstigt att säga Alessandra. Det är coolt. Kommentera jättegärna om du känner någon som heter Alessandra eller om du heter det. Bara 195 personer som heter det. Och det är inte mycket. Inte alls mycket faktiskt om man jämför med mitt namn Amanda. För det är typ över 24 000 som heter det typ. Jag vet inte. Så att ja, Alessandra, det är väldigt ovanligt. Och nästa ovanliga namn. Alltså det är så gulligt. Det är Bim. Bim! Alltså Bim! Det är 159 personer i Sverige som heter Bim. Jag vill ha en kompis som heter Bim. Ofta inte det låter som att de är fett roliga personer. Vad tjena, jag heter Bim. Bim eller bom eller bam. Det låter som ett godis. Bim. Och jag ska käka lite Bim. Men gud, så sitter en Bim nu och kollar på den här videon och bara... Käka lite. Och det nästa namnet på min lista, det är ännu ovanligare än Bim. För att det är bara 27 personer i Sverige som heter det här. Och det är Eliora. Det var jättefint namn ju. Eliora. Det låter som en vacker blomma. Jag ska plocka en liten Eliora och lukta på det. Förlåt om jag uttalar det här fel, men man kanske säger typ Eliora. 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 Och det här namnet, alltså... Det här namnet är det bara 6 personer i hela Sverige som heter. Och det är jättecoolt. Det är jättefint och jättecoolt. Fast jag är lite osäker på hur man uttalar det. Men jag tror att man säger Eufemia. Eufemia. Eller Eupemia. Eufemia. Det är jättefint. Alltså jag älskar så här ovanliga namn som man verkligen aldrig har hört förut. Eufemia. Fatta att det är 6 personer i Sverige som går runt och heter Eufemia. Eller säger man Eufemia? Alla Eufemior kanske har smeknamnet Mia. Vad vet jag? Mia. Fia. Mia. Fia. Jag måste erkänna att jag är lite svag för alla namn som har bokstaven Z eller typ W i sig. För jag tycker det är så fint. Och det här namnet har ett Z i sig. Och det är 99 personer som heter Ezra. Eller Ezra. Jag tycker det är så fint. Alltså så här kort och koncist och så har ett Z i sig. Alltså det är så fint. Ezra. Känner du någon som heter Ezra? Eller heter du Ezra? Ring mig. Jag ska. Det nästa namnet på min lista är Fenja. Och det är 42 tjejer i Sverige som heter Fenja. Och det tycker jag också är ett jättegulligt namn som passar på en liten flicka. Det namnet är ju för fint för att vara ovanligt. Jag tycker att fler personer borde döpas till Fenja. I alla fall att några hundra personer borde heta Fenja. För det är ju fint. Men nej, bara 42 personer ska heta det. Har en liten unge på gång. Döp den till Fenja. Det är typ bara barn som kollar på den här videon, men... Vi har också namnet Florentina, som jag aldrig har träffat på. Jag har aldrig hört namnet Florentina. Men det är ändå 209 personer i Sverige som heter Florentina. Fatta hur några det är, om man tänker på att vi är typ... Hur många miljoner är vi i Sverige? Jag vet inte ens. Kanske är typ 12 miljoner, eller alltså gud jag vet inte. Men av flera miljoner så är det bara 209 som heter Florentina. Känn dig speciell! Nästa ovanliga tjejnamn börjar på H. Och det är Helia. Bara 74 personer i Sverige
heter Helia. Och alltså, vad ska jag säga? Det är också fint. Alla ovanliga namn som finns är fina. Det är typ aldrig att jag stött på något ovanligt namn som inte är fint. Det är det jag inte förstår. Hur kan alla ovanliga namn vara så fina? Helia, det är jättefint. Är föräldrar typ lata när de väljer namn till sina barn? Bara väljer från topplistan typ. Alltså, det måste ju typ vara så att föräldrar väljer namn till sina barn utifrån så här topplistor. Alltså, man måste ju gå ner lite i listan, kolla på de absolut ovanligaste namnen, för det är där man hittar de små guldkornen. Typ som Helia. Nästa namn är typ ett liknande, och det är Hera. Och Inka, 62 personer i Sverige, heter Hera. Det rimmar ju på Vera. Hera, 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 Hera. Jag vill skaffa massa barn så att jag kan döpa alla unga till ovanliga namn. Ett annat ovanligt namn som bärs av 1074 personer i Sverige. Det är inte mycket, bara för att det är över 1000. För som sagt, det finns fler miljoner namn typ. Men 1074 personer i Sverige heter Idun. Idun, jag vet inte hur man uttalar det, men Idun. Alltså, det känns som jag uttalar det fel, varför kan jag inte prata? Idun, let me know. Känner du någon Idun? Alltså, det känns som att jag säger det fel. Det är bara för att jag aldrig har sagt de här namnen i min mun. De har aldrig liksom lämnat min mun, så det låter liksom konstigt. Idun, förlåt om det är typ jättemörkt här. Alltså, jag sitter här med en lampa, bara hallå. Det är mörkt hela tiden på dagarna, klockan liksom inte ens 3. Så det blir mörkt hela tiden, förlåt mig för det. Nästa namn på listan är Gina. Inte med G som affären Gina, utan med J. Och det är 91 personer i Sverige som heter Gina. Heter du Gina? Kommentera! Det namnet som jag ska säga nu känns det som att jag har hört, men jag har aldrig träffat någon som heter det här. Det är 894 personer som heter det här, och det är Kelly. Och det känns typ som att det är ett vanligt namn. För visst har man hört folk som heter Kelly. Fast nej, det är jättebekant namn, men ändå inte. Så ja, Kelly får vara med på min lista av ovanliga tjejnamn, för att jag har inte träffat någon som heter det. Och tydligen är det ju ovanligt, för det är bara 894 personer som heter det. Så att nästa namn tycker jag är gulligt, och det är Lemoni, eller Lemoni. Det är bara 12 personer i Sverige som heter Lemoni, eller Lemoni. Det låter som en melodi, Lemoni. Det här namnet som jag säger nu, det är lite mer vanligare än alla andra namn, för att det är över 2000 personer som heter det. För att vara exakt så är det 2435 personer som heter det här, och det är namnet Leia. Och för mig så känns det som att jag har hört namnet Leia, men jag tror det är bara för att det påminner om namnet Laila. Så därför känns det som att jag har hört namnet Leia, men jag tror inte att jag har det. Och nu är ju chansen större att du som tittar på det här faktiskt heter Leia också, för att det är över 2000 personer som heter det i Sverige. Så let me know, heter du Leia, eller känner du någon som heter Leia? Det är fortfarande ett väldigt ovanligt namn. Och det här namnet är också väldigt osäker på hur man uttalar det. Jag vet inte om man säger Limei. Det är i alla fall 10 personer som heter Limei. Limei, Limei, Lemai. Men jag tycker ändå att det var fint. Lemei. Väldigt fint namn i alla fall. Nu går vi över till nästa namn som är Majda, och det bärs av 178 personer i Sverige. Majda. Har vi någon Majda här i klassen? Räck upp en hand om du heter Majda. Kan Majda komma till kassan? Vi söker en Majda. Och nu går vi över till nästa namn, och det är namnet Mella. Jag älskar så här konstiga namn typ. Inte konstiga, men alltså det är jättegulligt. Mella. Alltså, det behöver inte vara svårare än så. Det är väl klart att man kan heta Mella. Och det är 199 personer i Sverige som heter det. Jag vill döpa mitt barn till Mella. Det är jätteovanligt, man har aldrig hört någon som heter Mella. Men när man liksom säger det några gånger, så visst är det självklart att man ska heta Mella. Men det här namnet då? Molle. Molle. Det låter ju som en liten polle, men ändå så är det väl klart att man ska döpa sin unge till Molle. Alltså, hur gulligt? Tydligen så är det 55 personer i Sverige som heter Molle. Oh my god, tänk om jag har en prenumerant som heter Molle. Och det 20:e och sista namnet som jag har för den här namnvideon, det är Polly. 278 personer heter Polly. Tänk att heta ett godis. Hur nice. Och så heter man ett av de godaste godisarna också, liksom Polly. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Är det några namn som jag har tagit upp idag som ni känner igen? Kommentera det jättegärna, för att det är jättekul att veta vad ni heter. Om ni har några ovanliga namn, eller om ni känner någon som heter något ovanligt. Jag läser alla era kommentarer. Tyckte ni på något sätt att den här videon var lite bra? Då får ni jättegärna gilla, kommentera, prenumerera och trycka på ringklockan. Så hörs vi i nästa video. Toodaaa!